Att pröva och ompröva olika sätt att lösa ett problem är en del av tillvaron. I ett spel testar du olika sätt att ta dig förbi utmaningar. I matlagning provar du nog olika kryddor och tycker det blir mer eller mindre gott. Eller så kanske du gör om en t-shirt till ett linne. Och i skolan, att du lär dig en massa saker handlar mycket om att pröva lösningar flera gånger och komma på nya. Att göra allt rätt från början är helt enkelt omöjligt och inte heller särskilt spännande. När en lärare bedömer kvaliteten på dina arbeten i skolan utgår hen alltid från kunskapskraven. Kunskapskraven finns i läroplanen som styr undervisningen i skolan. För slöjd, bild och teknik innehåller kunskapskraven att systematiskt pröva och ompröva. I slöjd handlar det om hur material och tekniker kan kombineras. När du gör det ska du även formulera olika handlingsalternativ som leder ditt arbete framåt. Det betyder att du hela tiden funderar på nya lösningar. Här har en elev fått i uppgift av sin slöjdlärare att tillverka någon form av förvaring. Materialet ska vara återanvändbart. Och så ska hela eller delar av förvaringen tillverkas med någon flätteknik. Och det verkar ju vara en uppgift som man kan lösa på en massa olika sätt. Alltså extra viktigt att systematiskt pröva och ompröva sina idéer. Det vore ju schysst med en förvaring till mina laddare och hörlurar och spelkontroller. Kanske om jag gör en låda i trä och använder återvunnet tyg som lock. Och med handtag i trä, tror jag. Eller kan det bli bättre med något annat material? Ska du göra lådan i trä? Blir inte det onödigt tungt? Jo, precis. Min första tanke var en vanlig trälåda. Men så skissade jag på en lösning med smala lister istället. som liksom blir ett nätmönster. Det blir lite mer pyssel att bygga ihop. Men i längden tror jag att den kommer användas mer. Bra fråga från kompisen. Det eleven gjorde här var att tidigt ompröva sin skiss, framförallt sitt materialval. Det ena alternativet verkar gå snabbare att bygga, men det andra blir bättre i längden. eftersom materialet väger mindre. Det är precis så du ska testa din första idé när du ska tillverka något. Titta på för och nackdelar med materialet. du väljer. Fråga dig också hur det färdiga föremålet ska användas. Sådär. Och så kombinerar jag lådan i trä med handtag av bomullsband. Och banden skulle jag ju kunna göra av kläder vi sätt ute hemma. Så återvinner jag lite tyg. Jaha, bomullsband. Hade du inte trähandtag skissen? Jo, men jag flätar ihop dem så det blir starkt. Kolla. Och så är de mycket skönare att lyfta i, alltså jämfört med trä. Jag gjorde en modell och testade. Du behöver jämföra din första idé med en annan lösning. Gör alltså fler skisser på det du ska tillverka. Du kan också planera att göra en prototyp, alltså en enkel modell. Du väljer säkert att kombinera olika material och hantverkstekniker. Motivera och förklara dina val. Men det där locket då? Vad var det du skulle göra med det? Jag tänkte spänna upp tyg på en ram, så här. Men just det här snygga tyget kan vara för tunt. Jag misstänker att det kanske inte kommer funka. Men jag har ett annat här i reserv, så jag kan pröva båda. Exakt! Planera alternativ innan du sätter igång. Alltså, Tänk att du behöver tid för att testa flera lösningar och olika material. Att pröva och ompröva något på ett systematiskt sätt handlar om att planera och välja bland olika alternativ. Hitta även ett sätt att dokumentera din arbetsprocess och dina val. Det underlättar både när du sedan utvärderar ditt arbete och om du vill visa att du jobbat systematiskt. Vi avslutar med att kolla på arbetsprocessen. Att planera arbetet är viktigt. När ska du göra olika moment? I vilken ordning? Finns det tid för att göra en enkel modell? Och Vilka material ska du arbeta med? Vad blir mest funktionellt? Kan du kombinera olika material? Gör flera skisser och jämför alternativa lösningar. Hur ska du gå till väga? Vilka hantverkstekniker är lämpliga? –och Vilka metoder och verktyg passar bäst? Analysera de olika alternativen och motivera ditt val. Det är det man menar med att formulera och välja handlingsalternativ i kunskapskravet. Och Till sist, dokumentera hela arbetsprocessen. Du kan Fota och skriva anteckningar. Berätta till exempel vad som fick dig att välja som du gjorde– och om eventuella tekniska och estetiska problem. som du har stött på. Att gå till väga på det här sättet, att systematiskt pröva eller ompröva genom att planera och analysera har du nytta av i många situationer. Här kommer ett exempel på hur en uträkning utvecklas till problemlösning med resonemang. Mattetalet är så här. En räddningsbåt ska hjälpa ett fartyg i sjönöd, två sjömil bort. Räddningsbåten färdas nu med en hastighet av åtta knop. Går det att beräkna när hjälpen kommer fram?